Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist, Actic, Västervik framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Då kör vi igång den här matchen som ingår i den 19:e omgången. Södertälje gästas av Västervik. Powerplay. Vi skottläge i mål! Är det Sebastian Dyk som är tillbaka med besked? Ja, det är 11:e målet för säsongen för Malmösonen som trycker av direkt. Södertälje en bit över 70% bara. Vi Ullman har ett förflutet i Södertälje, skjuter i stolpen och pucken är i mål. Ja, den är inte i mål, har han den Salin? Ja, det ska kollas på det här. Ja, jublar ju här Västervik-spelarna. De verkar ju övertygade om att pucken gått över mållinjen. Ja, då får vi se om det står 1-0 eller 1-1 i den här matchen. 1-1. Schultz med fin skridskåkning. Kan flytta pucken ganska långt här. Spelar över mot Nowick. Skott ifrån Folin! Vilket avslut ifrån blålinjen när Västervik tar ledningen med 2-1. Niklas Folin, vilket tryck i det där avslutet ifrån blå linjen. Mer av Mayer, titta öppningen nu centralt. Mayer spelar in framför mål istället. Där hittar han en lucka och så kommer pucken i mål! Det är Liljevall med 8 sekunder kvar av den första perioden. Och det var ett tryck här under några sekvenser ifrån Södertälje som till slut då gav utdelning. David Uslin, alltså extra forward idag, som delar ut den ganska tunga tacklingen. Kanske lite energigivande till hemmalaget. Det är Västervik som kommer till avslut. Där är Nowick och så hittar den där passningen när det är 3-2. Det är Callen Jones som gör 3-2 för Västervik. Han gjorde 2 mål och 2 assist senast mot Vita Hästen. Sebastian Dyk. Ja, han dribblar sig fram, får inte med sig någon utvisning, vinkas upp av domare Holm. Då kommer Västervik istället med skottet i mål. Och då blir det ju irriterat in i Scania-rinken när Wahlberg alltså gör 4-2 för Västervik. Ja, Wahlberg i måltagen, hans fjärde mål nu för säsongen. Ja, det slarvas och då kan väl Västervik göra 5-2 i tom kasse. Och det är Ken Jäger, schweizaren, som ju anslutit från Rögle. Målet är tomt så att det kommer bli mer mål för Västervik. Här kommer 6-2. Här är Alexander Lindqvist Hansen som utökar ledningen här för Västervik. 2 mål nu i tomkasse. Jäger och Lindqvist Hansen. 6-2 borta mot Södertälje. Västervik vinner den tredje perioden med 4-0. Visserligen 2 mål i tomkasse.